Lektion 1. Effektiva förhandlingstekniker. Hej Anna, jag förbereder mig för en viktig förhandling. Har du några tips på hur man förhandlar effektivt? Hej John. Förhandlingar kan vara utmanande, men med rätt teknik kan det bli framgångsrikt. Gör först din forskning och samla all nödvändig information. Det är en bra poäng. Jag ska se till att samla alla fakta och siffror innan jag går in i förhandlingarna. Vad mer ska jag tänka på? Det är viktigt att förstå den andra partens perspektiv. Sätt dig själv i deras skor och försök att förutse deras behov och bekymmer. Att förstå deras perspektiv är vettigt. Genom att göra det kan jag hitta en gemensam grund och föreslå lösningar som gynnar båda parter. Hur ska jag starta förhandlingarna? Börja med att ange dina mål tydligt och kortfattat. Var säker och självsäker, men också öppen för kompromisser och hitta ömsesidiga avtal. Jag kommer att ha det i åtanke. Att börja med tydliga mål hjälper till att sätta tonen för förhandlingarna. Jag ska sträva efter ett win-win-resultat. Några specifika tekniker jag bör använda. Aktivt lyssnande är avgörande. Var uppmärksam på vad den andra parten säger och ställ relevanta frågor. Detta kommer att visa att du värdesätter deras input och är villig att hitta gemensam grund. Aktivt lyssnande är en färdighet som jag behöver förbättra. Jag ska försöka lyssna uppmärksamt och ställa tankeväckande frågor. Hur kan jag skapa en positiv atmosfär under förhandlingarna? Upprätthålla ett professionellt och respektfullt uppförande under hela förhandlingen. Undvik att bli defensiv eller konfronterande. Fokusera på de aktuella frågorna, inte personattacker. Att ha en professionell och respektfull attityd är viktigt. Jag kommer att hålla mig lugn och komponerad, även om saker blir utmanande. Hur hanterar jag invändningar eller meningsskiljaktigheter? Ta itu med invändningar genom att tillhandahålla bevis och logiska resonemang. Håll dig lugn och presentera dina poäng på ett tydligt och övertygande sätt. Var beredd att erbjuda alternativ. Att hantera invändningar med bevis och logiskt resonemang är vettigt. Jag kommer att vara beredd med en lista med stödjande fakta för att backa upp mina argument. Hur kan jag avsluta förhandlingarna på en positiv ton? Sammanfatta de överenskomna punkterna och se till att det finns en tydlig förståelse för nästa steg. Uttryck tacksamhet för möjligheten att förhandla och upprätthålla en professionell ton. Att sammanfatta nyckelpunkterna och uttrycka tacksamhet är bra sätt att avsluta förhandlingarna positivt. Jag kommer att se till att fråga om dem under förhandlingarna. Några sista tips. Kom ihåg att vara flexibel och anpassningsbar under förhandlingsprocessen. Var öppen för kreativa lösningar och villig att hitta gemensamma grunder. Lycka till! Tack. Jag uppskattar din vägledning. Jag kommer att tillämpa dessa tekniker och närma mig förhandlingarna med förtroende. Här är ett framgångsrikt resultat. Lektion 2. Övervinna självtvivel. Hej Anna. Ibland tvivlar jag på mina förmågor. Hur kan jag övervinna självtvivel och tro på mig själv mer? Hej John! Självtvivel är vanligt, men kom ihåg att alla har stunder av osäkerhet. Det är viktigt att känna igen dina förmågor och utmana negativa tankar. Det är lugnande att höra.
Jag ska försöka påminna mig själv om mina styrkor och prestationer när självtvivel kryper in. Hur kan jag sluta jämföra mig med andra? Fokusera på dina egna framsteg och resa. Jämförelse kan vara skadligt för självkänslan. Fira dina prestationer och sätt realistiska mål för personlig tillväxt. Det är bra råd. Jag kommer att flytta mitt fokus mot min egen tillväxt och vara stolt över mina prestationer, oavsett hur små. Hur kan jag tysta min inre kritiker? Utmana negativt självtal genom att ifrågasätta dess giltighet. Byt ut självkritiska tankar med positiva bekräftelser och påminnelser om tidigare framgångar. Jag kommer att göra ett medvetet försök att ifrågasätta mina negativa tankar och ersätta dem med positiva. Det är dags att vara snällare mot mig själv. Hur kan jag bygga förtroende i okända situationer? Förbered dig noggrant och förvärva nödvändiga färdigheter och kunskaper. Öva i en säker miljö och påminn dig själv om att alla börjar som nybörjare. Förberedelse och övning är vettigt. Jag ska se till att jag är välutrustad för okända situationer och kommer ihåg att det är okej att vara nybörjare. Hur kan jag söka stöd när självtvivel uppstår? Nå ut till betrodda vänner, familj eller mentorer som kan ge uppmuntran och vägledning. Att dela dina bekymmer kan hjälpa till att lindra självtvivel. Att söka stöd från andra är viktigt. Jag kommer ihåg att dela mina strider och söka vägledning från dem som tror på mig. Hur kan jag omfamna misslyckande som en inlärningsmöjlighet? Skift ditt perspektiv och se misslyckande som en språngbräda till tillväxt. Analysera vad som gick fel, lära av det och använd den kunskapen för att förbättra. Jag kommer att ändra mitt tankesätt och se misslyckande som en värdefull inlärningsupplevelse snarare än en återspegling av mina förmågor. Det är dags att omfamna tillväxt. Hur kan jag behålla ett positivt tänkesätt? Omge dig själv med positivitet. Öva tacksamhet. Delta i aktiviteter du tycker om och fokusera på egenvård. Odla ett tänkesätt av självförtroende och motståndskraft. Att omge mig själv med positivitet och öva tacksamhet är bra sätt att upprätthålla ett positivt tänkesätt. Jag prioriterar egenvård och självförtroende. Hur kan jag hålla mig motiverad när självtvivel kvarstår? Sätt realistiska mål och dela upp dem i hanterbara steg. Fira små segrar längs vägen och påminn dig själv om dina framsteg. Att bryta mål i mindre steg och fira segrar låter som en bra strategi. Jag kommer att hålla mig motiverad genom att erkänna mina framsteg. Några sista tips för att övervinna självtvivel. Kom ihåg att självtvivel är en normal del av resan. Ha tålamod med dig själv, öva självmedkänsla och tro på din potential. Du har det här. Tack. Jag uppskattar ditt stöd och vägledning. Jag kommer att implementera dessa strategier och tro mer på mig själv. Här är för att erövra självtvivel. Lektion 3. Behärska tidshantering. Hej Anna. Jag kämpar ofta med att hantera min tid effektivt. Har du några tips på hur jag kan förbättra min tidshantering? Hej John. Tidshantering kan vara utmanande, men det finns strategier för att hjälpa till. Prioritera först dina uppgifter baserat på betydelse och deadlines. Att prioritera uppgifter låter som en bra utgångspunkt. Jag ska göra en lista och fokusera på de mest brådskande och viktiga.
Hur kan jag undvika förhalning? Dela upp uppgifter i mindre, hanterbara bitar. Ställ in specifika tidsfrister för varje del och håll dig själv ansvarig. Använd tekniker som Pomodoro-tekniken för att hålla fokus. Att dela upp uppgifter i mindre delar och sätta tidsfrister hjälper mig att undvika förhalning. Jag ska prova Pomodoro-tekniken för att hålla fokus. Vad sägs om distraktioner? Minimera distraktioner genom att skapa en gynnsam arbetsmiljö. Stäng av aviseringar, begränsa användningen av sociala medier och kommunicera gränser med andra. Att skapa en distraktionsfri arbetsmiljö är avgörande. Jag stänger av aviseringar och kommunicerar mina gränser för att minimera avbrott. Hur kan jag uppskatta uppgifternas varaktighet exakt? Spåra din tid som spenderas på uppgifter för att få en bättre förståelse för hur lång tid de tar. Använd verktyg som timers eller tidsspårningsappar för att förbättra dina uppskattningsfärdigheter. Att spåra min tid hjälper mig att uppskatta uppgifternas varaktighet mer exakt. Jag använder timers eller appar för att övervaka hur lång tid varje uppgift tar. Hur kan jag hålla mig organiserad? Använd en planerare eller digital kalender för att schemalägga och hålla reda på dina åtaganden. Dela upp projekt i mindre milstolpar och sätt påminnelser om viktiga deadlines. En planerare eller digital kalender hjälper mig att hålla ordning och hålla reda på mina åtaganden. Jag delar upp projekt i milstolpar och ställer in påminnelser. Hur hanterar jag avbrott eller oväntade uppgifter? Tillåt viss flexibilitet i ditt schema för att tillgodose oväntade uppgifter. Bedöm deras brådskande och betydelse och planera om eller delegera om möjligt. Att tillåta flexibilitet och bedöma brådskande hjälper mig att hantera avbrott bättre. Jag planerar om eller delegerar uppgifter vid behov. Hur kan jag förbättra min produktivitet? Prioritera egenvård och ta regelbundna pauser. Öva mindfulness och fokusera på en uppgift i taget. Delegera uppgifter som kan utföras av andra. Att prioritera egenvård och ta pauser är avgörande för produktiviteten. Jag kommer att öva mindfulness och delegera uppgifter när det är lämpligt. Hur kan jag lära mig av tidshanteringsfel? Reflektera över tidigare misstag och identifiera förbättringsområden. Justera dina strategier därefter och lär dig av dina erfarenheter för att förbättra framtida tidshantering. Att reflektera över tidigare misstag och justera strategier hjälper mig att förbättra mina tidshanteringsfärdigheter. Jag kommer att lära av mina erfarenheter och göra nödvändiga förändringar. Några sista tips för effektiv tidshantering. Kom ihåg att vara realistisk med dina förväntningar och undvik att överengagera dig själv. Öva självdisciplin och var konsekvent med dina tidshanteringsstrategier. Du har det här. Tack! Jag uppskattar din vägledning. Jag kommer att implementera dessa tips och arbeta med att förbättra mina tidshanteringsfärdigheter. Här är ett mer produktivt och organiserat liv. Lektion 4. Utforska naturen. Hej Anna! Har du hört talas om Old Swan och Minster Mill? Det är ett högt rankat hotell omgivet av fantastisk natur.
Old Swan and Minstermill är perfekt för naturälskare. Det ligger mitt i pittoreska landskap med floder, trädgårdar och vandringsleder. Det låter förtjusande. Jag kan tänka mig att ta långa promenader längs floden och njuta av lugnet i trädgårdarna. Vilka andra aktiviteter kan man göra där? Förutom vandringsleder erbjuder de aktiviteter som fiske, cykling och till och med kroket. Det är ett bra ställe att delta i friluftsliv. Fiske och cykling låter som roliga aktiviteter. Det är en fantastisk möjlighet att få kontakt med naturen och prova något nytt. Finns det några sevärdheter i närheten? Absolut. Hotellet ligger nära Cotswolds, ett område känt för sina charmiga byar och natursköna landskap. Att utforska Cotswolds är ett måste. Att utforska Cotswolds låter fascinerande. Jag har sett bilder på de vackra stenstugorna och böljande kullar. Det måste vara en unik upplevelse. Det är det verkligen. Du kan besöka byar som Burford och Bourton-on-Tevater, kända för sin gamla charm och traditionella engelska arkitektur. Jag har hört talas om Burford och Bourton-on-Tevater. De ser ut som om de är direkt ur en sagobok. Jag skulle älska att vandra genom de pittoreska gatorna. Det är som att gå tillbaka i tiden. Cotswolds erbjuder också möjligheter till ridning, picknick och besöka historiska platser. Ridning och picknick i en sådan pittoresk miljö skulle vara fantastiskt. Jag kan tänka mig att tillbringa en lugn dag omgiven av naturlig skönhet. Absolut. Och efter en dag med utforskande kan du varva ner i hotellets spa eller njuta av en utsökt måltid i deras restaurang, som serverar lokala råvaror. Det låter som det perfekta sättet att koppla av efter en dag av äventyr. En spa-session och en härlig måltid skulle vara körsbäret ovanpå en underbar dag. Verkligen. Old Swan and Minstermill erbjuder en unik blandning av natur, historia och avkoppling. Det är en idealisk destination för en föringrande tillflyktsort. Det verkar definitivt som en plats jag skulle älska att besöka. Kombinationen av fantastisk natur, charmiga byar och lyxiga bekvämligheter är svårt att motstå. Det är en dold pärla som erbjuder en oförglömlig upplevelse. Oavsett om du söker lugn eller utomhusäventyr, Old Swan och Minstermill har allt. Tack för att du delar denna dolda pärla. Det finns nu på min lista över platser att besöka. Jag kan inte vänta med att fördjupa mig i naturen och utforska Cotswolds. Du är välkommen. Jag är säker på att du kommer att ha en otrolig tid där. Njut av naturens skönhet och skapa varaktiga minnen. Lyckliga resor! Lektion 5. Kaffekonversationer i ett mysigt café. Hej Anna! Det här kaffet har en så mysig atmosfär. Gillar du kaffet här? Hej John! Atmosfären är härlig. Jag har inte provat kaffet än. Har du haft en chans att smaka på det? Ja, jag har. Kaffet här är exceptionellt. Aromen och smaken är verkligen förtjusande. Det låter lockande. Jag är alltid redo för en god kopp kaffe. Vad rekommenderar du? Cappuccino är fantastiskt. Den har den perfekta balansen mellan rik espresso och sammetslen mjölkskum.
Jag ska definitivt ge cappuccino ett försök. Erbjuder de några andra specialdrycker? Absolut. De har ett brett urval av drycker, inklusive lattes, macchiatos och till och med några unika säsongsbetonade skapelser. Jag uppskattar variationen. Det är trevligt att ha alternativ som passar olika preferenser. Finns det några signaturbakverk eller godsaker? Ja, de har en visning av nybakade bakverk, kakor och kakor. Chokladsruisanterna är helt enkelt gudomliga. Min svaghet är chokladcroissanter. Jag kan inte motstå dem. Jag kommer definitivt att njuta av en med mitt kaffe. Det är en perfekt kombination. Den varma, flagnande croissanten i kombination med en varm kopp kaffe är ren lycka. Det är faktiskt de små nöjen i livet. Förutom kaffe och bakverk, finns det något annat som sticker ut med detta café? De mysiga sittgrupperna och mjuk bakgrundsmusik skapar en avkopplande atmosfär. Det är ett bra ställe att varva ner och njuta av en konversation. Jag uppskattar ett café med en bekväm atmosfär. Det är trevligt att ha en plats där du kan chatta och få kontakt med andra. Absolut. Det är en samlingsplats för vänner, kollegor och till och med ensambesökare som letar efter ett lugnt ögonblick. Det är underbart. Jag tycker om att träffa nya människor och delta i konversationer. Det är ett bra sätt att lära sig och bredda sina horisonter. Jag kunde inte hålla mig mer. Samtal över en kopp kaffe kan vara upplysande och ge unika perspektiv. Det är fantastiskt hur en enkel dryck kan föra människor samman och utlösa intressanta diskussioner. Definitivt. Kaffe har ett sätt att skapa kontakter och främja en känsla av gemenskap. Jag ser fram emot att uppleva den känslan av gemenskap och njuta av en härlig kopp kaffe här. Jag är säker på att du kommer att ha en underbar tid. Detta café har ett sätt att få alla att känna sig välkomna och hemma. Tack för att du introducerade mig till denna charmiga plats. Jag är glad att ge mig ut på detta kaffeäventyr tillsammans. Du är välkommen. Låt oss njuta av varje klunk, njuta av läckra godsaker och skapa varaktiga minnen i detta mysiga café. Lektion 6. Naturvård och dess betydelse. Hej Anna, har du någonsin lärt dig om naturvård? Det är viktigt att skydda vår miljö. Hej John. Ja, bevarande är avgörande för att bevara skönheten och balansen i naturen. De lärde oss om det i skolan. Det är jättebra. Det är viktigt för yngre generationer att förstå betydelsen av att skydda våra naturresurser. Absolut. De betonade vikten av hållbara metoder och påverkan av mänskliga aktiviteter på miljön. Det är underbart att höra. Det är viktigt för alla att vara medvetna om sin roll för att bevara vår planet. Nämnde då några specifika åtgärder vi kan vidta? Ja, de diskuterade olika sätt att bidra till bevarandeinsatser. En av dem är att minska vårt koldioxidavtryck genom att använda förnybara energikällor. Det är ett stort steg mot hållbarhet. Det är viktigt att prioritera alternativ för ren energi för att minimera vår påverkan på miljön.
De nämnde också betydelsen av återvinning och minimering av avfall. Små förändringar i våra dagliga vanor kan göra stor skillnad. Absolut. Återvinning och avfallsminskning är enkla men effektiva sätt att spara resurser och minska föroreningar. De betonade också vikten av att bevara naturliga livsmiljöer. Skydd av ekosystem säkerställer överlevnaden för otaliga växt- och djurarter. Det är sant. Den biologiska mångfalden är avgörande för vår planets hälsa och bidrar till den övergripande balansen i ekosystemen. De nämnde också vikten av att öka medvetenheten och utbilda andra om bevarande. Att sprida kunskap kan inspirera fler att agera. Det är en avgörande aspekt. Genom att utbilda och engagera andra kan vi skapa en kollektiv insats för en hållbar framtid. De betonade att bevarande är ett delat ansvar. Det kräver deltagande och engagemang från individer, samhällen och regeringar. Det är en värdefull poäng. Samarbete är nyckeln när det gäller att genomföra effektiva bevarandestrategier i större skala. De nämnde också klimatförändringarnas inverkan på vår miljö och behovet av att anpassa och mildra dess effekter. Klimatförändringarna är verkligen en angelägen fråga. Det är viktigt att prioritera hållbara metoder och arbeta för att minska utsläppen av växthusgaser. De uppmuntrade oss att engagera oss i lokala bevarandeprojekt och organisationer för att få en påtaglig inverkan i våra samhällen. Det är fantastiskt. Genom att delta i bevarandeinitiativ kan vi aktivt bidra till att skydda vår naturliga omgivning. Sammantaget betonade deras läror att varje individ har makten att göra en positiv skillnad genom medvetna val och handlingar. Det är ett kraftfullt budskap. Det är inspirerande att veta att vi alla har förmågan att vara förvaltare av miljön och skydda den för kommande generationer. Absolut. Låt oss ta dessa lektioner till hjärtat och göra vår del för att bevara naturens skönhet. Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans kan vi göra en betydande inverkan och skapa en mer hållbar och blomstrande planet. Låt oss ge oss ut på denna resa tillsammans och inspirera andra att gå med oss i uppdraget att bevara. Verkligen. Låt oss vara den förändring vi vill se i världen och arbeta mot en ljusare och grönare framtid. Lektion 7. Omfamna komfort och presentabilitet. Hej Anna. Jag ville prata om hur framträdanden inte borde definiera en person. Det är viktigt att vara bekväm och presentabel på vårt eget unika sätt. Hej John. Jag håller helt med. Det är viktigt att prioritera vår komfort samtidigt som vi uttrycker oss autentiskt. Absolut. Vi bör känna oss trygga och lugna i vår egen hud, oavsett samhällets förväntningar eller bedömningar. Det är sant. Vårt värde går utöver fysiska framträdanden. Det handlar om vår karaktär, talanger och hur vi behandlar andra. Du har helt rätt. Det är våra handlingar och egenskaper som verkligen definierar oss, inte bara vårt yttre utseende. Det är viktigt att klä sig på ett sätt som får oss att känna oss bekväma och återspeglar vår personliga stil. Förtroendet kommer inifrån.
Exakt. När vi klär oss på ett sätt som överensstämmer med vårt autentiska jag, utstrålar vi självförtroende och gör ett positivt intryck. Och det handlar inte bara om kläder. Att vara presentabel innebär också att ta hand om vår personliga hygien och skötsel. Det är en viktig aspekt. Att upprätthålla god hygien och skötselvanor visar respekt för oss själva och andra. Absolut. Det handlar om att presentera vårt bästa jag samtidigt som vi håller oss trogna mot vem vi är. Vi ska känna oss bekväma och självsäkra i vår egen hud. Väl sagt. Det handlar om att hitta en balans mellan att vara bekväm och anstränga sig för att presentera oss väl. Och det är viktigt att komma ihåg att allas definition av komfort och presentabilitet kan variera. Det är ett personligt val. Exakt. Det som är viktigast är hur vi känner för oss själva. Det handlar om att omfamna vår individualitet och vara trogen mot vem vi är. Samhällets normer för skönhet eller moden bör inte dikta vårt självvärde. Vi bör definiera våra egna standarder och omfamna våra unika egenskaper. Spot på. Vi bör fira vår individualitet och inse att sann skönhet kommer inifrån. Absolut. När vi fokuserar på att utveckla vår karaktär och behandla andra med vänlighet, det är då vår sanna skönhet lyser. Väl sagt. Låt oss komma ihåg att vara bekväma i vår egen hud, uttrycka oss autentiskt och definiera vårt värde bortom utseendet. Verkligen. Låt oss omfamna vår unikhet, prioritera vår komfort och utstråla förtroende inifrån. Skål för det! Här är att omfamna vårt sanna jag, vara bekväm och presentabel och inspirera andra att göra detsamma. Lektion 8. Starta en träningsrutin. Hej Anna! Jag har funderat på att starta en träningsrutin. Jag vill börja med 3 dagar i veckan och gradvis öka den till 5. Vad tycker du? Hej John, det låter som en bra plan. Att börja gradvis och gradvis öka din träningsfrekvens är ett smart tillvägagångssätt. Jag håller med. Det är viktigt att lyssna på våra kroppar och inte pressa oss själva för hårt i början. Konsekvens är nyckeln. Absolut. Att börja med 3 dagar i veckan gör att din kropp kan anpassa sig och återhämta sig, samtidigt som du gör framsteg mot dina fitnessmål. Det är mitt mål. Jag vill förbättra min övergripande kondition och bygga styrka och uthållighet över tid. Det är fantastiskt. Kom ihåg att inkludera en blandning av kardiovaskulära övningar, styrketräning och flexibilitetsövningar i din rutin. Bra poäng. Variation är viktigt för att säkerställa att vi arbetar med olika muskelgrupper och bibehåller övergripande kondition och flexibilitet. Det är också en bra idé att sätta specifika mål för varje träningspass. Oavsett om det ökar varaktigheten eller intensiteten, att ha ett mål håller dig motiverad. Jag kommer att ha det i åtanke. Att sätta mätbara mål hjälper mig att spåra mina framsteg och fira mina prestationer på vägen. Och glöm inte vikten av rätt näring och hydrering. Att fylla din kropp med näringsrik mat och hålla dig hydratiserad stöder dina träningspass. Absolut.
En balanserad kost och tillräcklig hydrering ger den energi jag behöver för att prestera som bäst under träningen. Det är också viktigt att lyssna på din kropp och ge dig själv vilodagar. Vila och återhämtning är lika viktigt som själva träningen. Du har rätt. Vila gör att våra muskler kan reparera och växa starkare. Det är en viktig del av fitnessresan. När du går framåt, var inte rädd för att utmana dig själv och prova nya övningar eller aktiviteter. Håll dina träningspass engagerande och roliga. Det är ett bra tips. Att prova nya saker håller träningsrutinen spännande och hjälper till att förhindra tristess eller platåer. Och kom ihåg att konsistens är nyckeln. Även på dagar då du inte känner dig motiverad är det bättre att dyka upp och göra något än att göra ingenting. Jag kommer att ha det i åtanke. Konsistens är det som i slutändan kommer att leda till långsiktiga resultat och en hälsosammare livsstil. Absolut. Jag är glad för att du ska ge dig ut på denna fitnessresa. Kom ihåg att njuta av processen och fira varje milstolpe. Tack. Ditt stöd betyder mycket. Jag ser fram emot att bli starkare och mer fit för varje träningspass. Du har det här. Jag kommer att vara här och heja dig på varje steg på vägen. Här är en framgångsrik och uppfyllande fitnessresa. Tack. Din uppmuntran är motiverande. Här är en friskare, starkare och mer energisk version av mig själv. Lektion 9. Vaccinationer för din destination. Hej Anna. Jag planerar en resa till en ny destination. Jag vill se till att jag känner till resekraven och eventuella nödvändiga vaccinationer. Några råd. Hej John. Det är spännande. Det är alltid viktigt att undersöka de specifika kraven för din destination innan du reser. Absolut. Jag vill inte ha några överraskningar eller komplikationer under min resa. Att vara förberedd är nyckeln. Börja med att kolla de officiella regeringens webbplatser eller kontakta ambassaden i det land du besöker. De ger aktuell information om inträdeskrav. Bra idé. Jag kommer att se till att kontrollera dessa källor för att samla in korrekt och tillförlitlig information. Dessutom, ta reda på om det finns några specifika vaccinationer som rekommenderas eller krävs för resenärer som åker till den destinationen. Det är avgörande. Jag vill prioritera min hälsa och säkerhet när jag utforskar nya platser. Rådgör med din vårdgivare eller en resehälsoklinik för att säkerställa att du är uppdaterad om rutinvaccinationer och för att få specifika reserelaterade vaccinationer. Jag kommer definitivt att göra det. Det är viktigt att vidta nödvändiga åtgärder för att skydda mig själv och andra. Överväg också att köpa reseförsäkring som täcker medicinska kostnader. Det är bättre att vara beredd på oförutsedda situationer. Du har rätt. Reseförsäkring ger sinnesfrid och säkerställer att jag har stöd om några medicinska nödsituationer uppstår. Glöm inte att packa ett litet första hjälpen-kit med väsentligheter som plåster, smärtstillande medel och alla nödvändiga mediciner. Det är en bra påminnelse. Det är alltid klokt att ha grundläggande medicinska förnödenheter till hands,
för säkerhets skull. En annan viktig aspekt är att bekanta dig med lokala seder och kulturella normer för att säkerställa en respektfull och positiv reseupplevelse. Absolut. Att respektera den lokala kulturen och traditionerna är avgörande för en meningsfull och trevlig resa. Slutligen, håll dig informerad om eventuella reserådgivning eller varningar för din destination. Det är viktigt att prioritera din säkerhet hela tiden. Jag kommer att ha det i åtanke. Säkerhet är min högsta prioritet och jag kommer att se till att hålla mig uppdaterad om alla reserådgivning. Jättebra! Med noggrann planering och förberedelser blir din resa smidig och minnesvärd. Njut av ditt reseäventyr! Tack! Jag uppskattar din vägledning och lyckönskningar. Jag är glad att ge mig ut på denna nya resa med förtroende och kunskap. Lektion 10. Hotelljakt. Hej Anna! Jag planerar min resa och behöver hitta ett hotell. Jag letar efter något måttligt prissatt. Några förslag på hur man budgeterar för hotellet. Hej John! Att hitta ett prisvärt hotell är ett smart sätt att hantera dina resekostnader. Låt oss utforska några alternativ. Tack! Jag vill hitta en balans mellan komfort och prisvärdhet. Några tips om vad jag ska börja min sökning. Börja med att surfa på resewebbplatser eller appar som erbjuder erbjudanden och rabatter på hotell. De har ofta filter som hjälper dig att hitta boende inom din budget. Det är en bra idé. Jag kommer att se till att använda dessa filter för att begränsa mina alternativ. Ett annat alternativ är att överväga att bo i mindre turistiska områden. Hotell som ligger borta från populära attraktioner tenderar att vara mer budgetvänliga. Bra poäng. Att utforska mindre trånga områden kan också ge en mer autentisk upplevelse av destinationen. Glöm inte att läsa recensioner och kontrollera betyg på hotell innan du gör en bokning. Detta ger dig en uppfattning om kvaliteten och servicen de erbjuder. Absolut. Recensioner kan ge värdefulla insikter och hjälpa mig att fatta ett välgrundat beslut. Överväg att boka direkt med hotellets webbplats eller ringa dem direkt. Ibland har de speciella kampanjer eller rabatter som inte finns tillgängliga någon annanstans. Jag kommer att ha det i åtanke. Direktbokningar kan spara lite extra pengar och ge mer flexibilitet. Om du är öppen för det kan du också utforska alternativa boendealternativ som pensionat, vandrarhem eller semesterbostäder. De erbjuder ofta budgetvänliga val. Det är ett bra förslag. Jag ska också titta på dessa alternativ för att se om de passar mina preferenser och budget. Slutligen, var flexibel med dina resedatum. Priserna kan variera beroende på tid på året eller veckodag. Överväg att resa under lågsäsong för bättre erbjudanden. Jag kommer definitivt att överväga det. Att vara flexibel med mina resedatum kan hjälpa mig att hitta mer överkomliga priser. Kom ihåg att hålla reda på din budget för boende och fördela medlen därefter. Det är viktigt att hålla sig inom dina planerade utgifter. Du har rätt.
Budgetering för boende hjälper mig att hantera mina totala resekostnader effektivt. Lektion 11. Avkopplingstekniker för en god natts sömn. Hej Anna, jag hade en stressig dag idag. Åh, det är synd. Gjorde du något för att slappna av innan sängen? Hej John. Jag är ledsen att höra det. Avkoppling före sängen är avgörande för en god natts sömn. Låt oss utforska några tekniker. Tack. Jag kunde verkligen använda lite avkoppling för att varva ner och ladda. Vad föreslår du? Överväg att öva djupa andningsövningar. Andas in långsamt genom näsan. Håll i några sekunder och andas ut genom munnen. Det kan hjälpa till att lugna ditt sinne och slappna av din kropp. Det låter enkelt, men ändå effektivt. Jag ska prova ikväll och se om det hjälper mig att slappna av. En annan teknik är progressiv muskelavslappning. Börja med att spänna och sedan släppa varje muskelgrupp i kroppen, från tårna till huvudet. Det främjar fysisk och mental avkoppling. Jag har hört talas om den tekniken förut, men jag har aldrig provat den. Jag ska definitivt ge det en chans ikväll. Att skapa en rutin för sänggåendet kan också signalera din kropp att det är dags att koppla av. Tänk på aktiviteter som att läsa en bok, lyssna på lugnande musik eller ta ett varmt bad. Det är bra förslag. Jag ska försöka integrera några av dessa aktiviteter i min nattliga rutin. Att begränsa exponeringen för skärmar före sängen är också avgörande. Det blå ljuset från enheter kan störa din sömn. Försök att läsa en fysisk bok istället. Jag ska se till att hålla min telefon borta från sängen. Att läsa en bok låter som ett bättre sätt att varva ner. Att skapa en bekväm sömnmiljö är också viktigt. Se till att ditt sovrum är svalt, mörkt och tyst. Överväg att använda öronproppar eller en ögonmask om det behövs. Jag kommer att ha det i åtanke. En gynnsam sömnmiljö kan göra stor skillnad i kvaliteten på min sömn. Undvik att konsumera koffein eller tunga måltider nära sänggåendet. Välj ett lätt mellanmål om du är hungrig och välj örter istället för kaffe eller koffeinhaltiga drycker. Bra poäng. Jag kommer att vara uppmärksam på mitt koffeinintag och välja hälsosammare alternativ före sängen. Slutligen, prova att öva mindfulness eller meditation innan du sover. Det kan hjälpa till att lugna ditt sinne och frigöra kvardröjande stress eller bekymmer. Jag har hört mycket om mindfulness. Jag kommer att utforska några guidade meditationsmetoder för att hjälpa mig att slappna av före sängen. Med dessa avslappningstekniker kommer du att kunna varva ner och förbereda din kropp för en vilsam natts sömn. Önskar dig lugna nätter. Tack. Jag uppskattar dina hjälpsamma råd. Jag ser fram emot att implementera dessa tekniker och njuta av en god natts sömn. Lektion 12. Sociala medier och dela foton. Hej Anna. Har du sett bilderna jag publicerade på sociala medier idag? Hej John. Ja, det gjorde jag. Dina bilder ser fantastiska ut. Var togs de? Tack. Dessa bilder togs under min senaste vandringstur i bergen.
Landskapet var hisnande. Wow! Bergen ser fantastiska ut. Jag älskar hur du fångade den naturliga skönheten. Det måste ha varit en otrolig upplevelse. Det var det verkligen. Att vara omgiven av naturens prakt var uppfriskande och föringrande. Jag är glad att jag kunde dela det genom mina bilder. Dina bilder framkallade definitivt en känsla av lugn och äventyr. Jag kunde nästan känna den skarpa bergsluften bara genom att titta på dem. Jag är glad att bilderna förmedlade kärnan i upplevelsen. Jag ville transportera människor till bergen, även om det bara var för en stund. Uppdrag genomfört. Dina bilder inspirerade mig att planera en egen vandringstur. Några tips för att ta fantastiska bilder. Absolut. När du tar utomhusbilder, var uppmärksam på belysning. Gyllene timmen, perioden strax efter soluppgång eller före solnedgången, ger mjukt och varmt ljus för vackra bilder. Det är ett fantastiskt tips. Jag kommer att se till att planera mina fotosessioner under gyllene timmen för att förbättra den naturliga skönheten. Dessutom kan du prova olika vinklar och perspektiv för att lägga till djup och intresse för dina foton. Experimentera med olika kompositioner och inramningstekniker. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är viktigt att vara kreativ och tänka utanför boxen när du fångar minnesvärda stunder. Glöm inte att redigera dina foton innan du delar dem. Enkla justeringar som ljusstyrka, kontrast och mättnad kan göra en betydande skillnad. Kul att du nämnde redigering. Jag glömmer ofta bort det steget. Jag ska se till att förbättra mina bilder innan jag publicerar dem. Ett annat tips är att engagera sig med din publik. Svara på kommentarer och meddelanden och visa uppskattning för deras stöd. Det skapar en känsla av anslutning och gemenskap. Att bygga anslutningar är viktigt. Jag kommer att göra ett försök att engagera mig med mina följare och skapa meningsfulla interaktioner. Slutligen, kom ihåg att vara uppmärksam på sekretess och säkerhetsinställningar på sociala medieplattformar. Justera inställningarna för att styra vem som kan se dina foton och personlig information. Det är en viktig påminnelse. Att skydda vår integritet online är avgörande i dagens digitala tidsålder. Jag ser till att mina sekretessinställningar är på plats. Genom att följa dessa tips kan du fånga och dela dina erfarenheter effektivt samtidigt som du upprätthåller en säker och engagerande närvaro online. Fortsätt dela dina äventyr. Lektion 13. Boende och slutlig rådgivning. Hej Anna! Jag har undersökt boendealternativ för vår kommande resa. Har du några rekommendationer? Hej John. Visst, jag kan hjälpa till. Vilken typ av boende letar du efter? Hotell, vandrarhem eller kanske något mer unikt? Jag är öppen för olika alternativ. Komfort och bekvämlighet är viktigt. Några förslag för att hitta de bästa erbjudandena. Ett sätt att hitta bra erbjudanden är genom att jämföra priser på olika bokningswebbplatser. Webbplatser som Booking.com och Airbnb erbjuder ett brett utbud av alternativ. Det är en bra idé. Jag kommer att se till att jämföra priser och läsa recensioner för att fatta ett välgrundat beslut.
Ett annat alternativ är att överväga att bo i ett lokalt pensionat eller breakfast. Det kan ge en mer autentisk upplevelse och en chans att interagera med lokalbefolkningen. Att bo på ett pensionat låter intressant. Det skulle vara trevligt att uppleva den lokala kulturen på egen hand. Definitivt. Plus, pensionat erbjuder ofta personlig service och insidertips om lokala attraktioner och dolda pärlor. Det är en stor fördel. Jag kommer att överväga att boka ett pensionat för att få ut det mesta av vår resa. Slutligen, några andra råd för att säkerställa en smidig och trevlig reseupplevelse. Packa lätt och smart. Ta bara med väsentligheter och mångsidiga kläder som kan blandas och matchas för olika kläder. Det är ett värdefullt tips. Att resa med en lättare resväska kan göra din resa bekvämare och problemfri. Se också till att ha alla nödvändiga resedokument i ordning, inklusive pass, visum och eventuella nödvändiga vaccinationer. Absolut. Det är viktigt att dubbelkolla all dokumentation i god tid för att undvika komplikationer i sista minuten. Och glöm inte att ha en reservplan. Oväntade situationer kan uppstå, så det är bra att vara beredd och flexibel. Bra poäng. Att ha beredskapsplaner kan hjälpa dig att navigera i alla oförutsedda omständigheter och minimera stress. Slutligen, fördjupa dig i den lokala kulturen och respektera sederna och traditionerna på de platser du besöker. Jag kunde inte hålla med mer. Att omfamna den lokala kulturen förbättrar din reseupplevelse och främjar positiva interaktioner med lokalbefolkningen. Efter dessa tips kommer vi att vara väl förberedda och redo att njuta av vår resa till fullo. Tack för din hjälp! Lektion 14. Ta med återanvändbara väskor. Hej Anna! Jag ville bara påminna dig, när du handlar mat, glöm inte att ta med återanvändbara påsar till matvarorna. Hej John! Tack för påminnelsen. Att använda återanvändbara påsar är en viktig vana för att minska plastavfallet. Jag håller dem alltid till hands. Det är fantastiskt att höra. Genom att använda återanvändbara påsar kan vi påverka miljön positivt och minimera engångsplast. Absolut. Det är en liten förändring som kan ha en betydande effekt på lång sikt. Dessutom är återanvändbara väskor robustare och kan bära fler föremål. Det är sant. De är hållbara och klarar tyngre laster utan risk för rivning. Det gör matinköp mycket bekvämare. Och att använda återanvändbara påsar gäller inte bara livsmedel. När jag går och handlar kläder eller annat, tar jag med mig mina egna väskor också. Det är en fantastisk vana. Vi kan utöka användningen av återanvändbara påsar till alla våra shoppingaktiviteter, vilket minskar behovet av plast- eller papperspåsar. Exakt. Det handlar om att vara medveten om vår konsumtion och göra hållbara val. Återanvändbara påsar är ett enkelt men ändå effektfullt steg. En annan fördel är att vissa butiker erbjuder incitament för att använda återanvändbara väskor, som rabatter eller lojalitetspoäng. Det är en win-win-situation. Det är en extra bonus.
Att spara pengar samtidigt som man är miljömedveten låter som en hel del. Jag ska hålla ett öga på dessa incitament. Dessutom finns återanvändbara väskor i olika storlekar och mönster, så att du kan uttrycka din personliga stil samtidigt som du är miljövänlig. Jag älskar det. Det är ett sätt att lägga till en touch av personlighet till vår shoppingrutin och visa upp vårt engagemang för hållbarhet. Absolut. Genom att integrera återanvändbara påsar i vårt dagliga liv kan vi inspirera andra att anta mer miljövänliga vanor också. Att sprida medvetenhet och uppmuntra andra att göra en positiv förändring är viktigt. Tillsammans kan vi göra skillnad. Ingen tvekan om det. Låt oss fortsätta ta med våra återanvändbara väskor och leda med gott exempel. Våra små åtgärder kan skapa stor inverkan. Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss fortsätta det goda arbetet och inspirera andra att följa med oss på denna miljövänliga resa. Definitivt. Tillsammans kan vi bidra till en mer hållbar framtid. Tack för att du var uppmärksam på att ta med återanvändbara påsar. Lektion 15. Shopping för matvaror. Hej Anna, har du någonsin handlat på den nya mataffären i stan? Hej John. Ja, jag har. De har ett stort urval och produkter av god kvalitet. Det är bra att veta. Jag letar alltid efter en butik med färskvaror och en mängd olika alternativ. Absolut. Denna butik har också ett brett utbud av frukt, grönsaker och ekologiska produkter. Det är fantastiskt. Jag föredrar att köpa ekologiskt när det är möjligt. Det är viktigt att prioritera vår hälsa och miljön. Jag håller helt med. Ekologisk mat är fri från skadliga bekämpningsmedel och främjar hållbara jordbruksmetoder. Förutom ekologiska produkter har de också andra livsmedelsartiklar som mejeriprodukter och skafferivaror. Ja, det gör de. De har en välfylld mejeriavdelning med en mängd olika mjölk, ost och yoghurtalternativ. Och deras skafferigång har allt från pasta till kryddor. Det är bekvämt. Det är skönt att ha allt på ett ställe istället för att gå till flera butiker. Definitivt. Det sparar tid och gör matinköp effektivare. Förresten, tillhandahåller de papper eller plastpåsar i kassan? Nej, de uppmuntrar faktiskt kunderna att ta med sina egna återanvändbara väskor. Det är en del av deras engagemang för att minska plastavfallet. Det är fantastiskt att höra. Jag har försökt vara mer miljömedveten och att använda återanvändbara påsar är en liten men effektfull förändring. Absolut. Varje litet steg räknas när det gäller att skydda vår planet. Jag ska se till att ta med mina återanvändbara väskor nästa gång jag shoppar där. Tack för påminnelsen. Du är välkommen. Det är viktigt att sprida medvetenhet och uppmuntra hållbara metoder. Definitivt. Låt oss göra vår del för att göra en positiv skillnad. Tack för informationen. Lektion 16. Respektera integritet. Hej Anna.
Har du någonsin tänkt på hur viktigt det är att respektera varandras integritet? Hej John! Absolut. Att respektera integritet är avgörande för att upprätthålla hälsosamma relationer och bygga förtroende. Det är vettigt. Alla förtjänar sitt personliga utrymme och gränser. Exakt. Det är viktigt att be om samtycke och respekt när någon föredrar att hålla viss information eller aspekter av sitt liv privat. Jag håller helt med. Vi bör undvika att nyfikna på någons personliga angelägenheter utan deras tillstånd. Definitivt. Det handlar om att vara omtänksam och förstå att alla har olika komfortnivåer när det gäller att dela personliga detaljer. Rätt. Att respektera integritet innebär också att inte sprida rykten eller skvallra om andra. Absolut. Vi bör avstå från att diskutera någons privata angelägenheter om de inte villigt delar den informationen själva. Jag tycker att det är viktigt att etablera öppen kommunikation och sätta gränser med våra vänner och nära och kära angående vad vi är bekväma att dela. Jag kunde inte hålla med mer. Hälsosamma relationer bygger på förtroende, och respekt för integritet är en grundläggande aspekt av det. Förutom personliga frågor, integriteten sträcker sig också till digitala utrymmen och onlineinteraktioner. Du har helt rätt. Det är viktigt att skydda vår integritet online genom att vara försiktig med den information vi delar och se till att våra onlinekonton är säkra. Det är en viktig punkt. Vi bör vara uppmärksamma på vårt digitala fotavtryck och vidta åtgärder för att skydda våra personuppgifter. Definitivt. Sekretess är något vi bör värdera och skydda, både i våra fysiska och virtuella liv. Absolut. Att respektera varandras integritet skapar en säker och bekväm miljö för alla. Håller med. Det främjar förtroende och stärker våra relationer med andra. Låt oss göra en medveten ansträngning för att respektera integriteten i våra interaktioner och uppmuntra andra att göra detsamma. Jag är med dig på det. Att respektera integritet är ett tecken på mognad och empati. Väl sagt. Låt oss fortsätta att prioritera och upprätthålla värdet av integritet i våra dagliga liv. Lektion 17. Att ge barn glädje. Hej Anna! Har du några idéer om hur vi kan ge glädje till våra barn? Hej John! Absolut. Det finns många sätt vi kan skapa lycka och minnesvärda upplevelser för barn. Det är jättebra. En idé som kommer att tänka på är att organisera en rolig dag i parken. Det låter fantastiskt. De kan leka på gungorna, glida ner på rutschkanorna och ha en picknick tillsammans. Ja, sådana utomhusaktiviteter ger alltid ett leende i ansiktet. En annan idé är att ha en filmkväll med sina favoritfilmer och snacks. Det är en bra idé. De kommer att njuta av den mysiga atmosfären och spänningen att titta på filmer tillsammans. En annan idé kan vara att organisera en skattjakt på bakgården. Det kommer att bli en rolig och engagerande aktivitet för dem. Absolut. De kommer att älska att leta efter dolda skatter och lösa ledtrådar.
Vad sägs om att baka kakor eller muffins med dem? Det är ett bra sätt att binda och skapa läckra godsaker tillsammans. Det är en underbar idé. De kommer att njuta av processen att blanda ingredienser och dekorera bakverk. Vad sägs om en familjespelkväll? Vi kan spela brädspel eller kortspel, skapa en vänlig tävling och massor av skratt. Jag älskar den idén. Det är ett perfekt tillfälle att tillbringa kvalitetstid tillsammans och skapa varaktiga minnen. Vi kan också planera en dagsutflykt till en närliggande zoo eller nöjespark. De kommer att bli glada över att se djur eller njuta av spännande åkattraktioner. Det låter fantastiskt. Att utforska nya platser och få nya upplevelser är alltid spännande för barn. Och låt oss inte glömma kraften i berättande. Att läsa dem deras favoritböcker eller skapa våra egna berättelser kan väcka deras fantasi. Absolut. Berättelser har förmågan att transportera barn till magiska världar och antända deras kreativitet. Slutligen kan vi organisera ett litet konstprojekt där de kan måla, rita eller skapa hantverk. Det kommer att låta deras kreativitet lysa. Jag älskar den idén. Konstprojekt tillåter dem att uttrycka sig och ha kul med färger och material. Dessa idéer kommer säkert att ge glädje och skapa vackra minnen för våra barn. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss anstränga oss för att få lycka i deras liv och vårda dessa stunder. Absolut. Att se deras leenden och skratt är den största belöningen. Låt oss få det att hända. Lektion 18. Håll dig flexibel i rutiner. Hej Anna. Jag har tänkt på att det är viktigt att vara flexibel i våra rutiner också. Vad tycker du? Hej John. Absolut. Att vara öppen för justeringar och förändringar i våra dagliga rutiner kan ge många fördelar. Det är smart. Det gör att vi kan anpassa oss till oväntade situationer och hitta nya möjligheter. Definitivt. Flexibilitet hjälper oss att upprätthålla en balanserad och mindre stressande livsstil. Det är sant. När vi är för stela i våra rutiner kan vi missa spännande upplevelser eller personlig tillväxt. Absolut. Genom att omfamna flexibilitet kan vi välkomna nya idéer och perspektiv i våra liv. Det är en bra poäng. Flexibilitet gör det också möjligt för oss att bättre svara på behoven hos dem omkring oss. Ja, det gör att vi kan vara mer förståeliga och tillmötesgående för de förändrade omständigheterna hos våra nära och kära. Det är viktigt att hitta en balans mellan struktur och flexibilitet i våra rutiner. Jag håller helt med. Att ha en grundläggande struktur ger stabilitet, medan flexibilitet möjliggör spontanitet och tillväxt. Att vara öppen för förändring hjälper oss också att utveckla problemlösningsförmåga och anpassningsförmåga. Absolut. Det främjar motståndskraft och förmågan att navigera genom livets utmaningar. Flexibilitet i rutiner kan också leda till ökad kreativitet och innovation. Det är sant.
Att bryta sig loss från en stel rutin kan inspirera till nya idéer och tillvägagångssätt. Det är viktigt att lyssna på våra egna behov och anpassa våra rutiner därefter. Ja, självmedvetenhet spelar en avgörande roll för att erkänna när det är nödvändigt att göra förändringar. Och låt oss inte glömma vikten av egenvård. Att vara flexibel gör att vi kan prioritera vårt välbefinnande. Absolut. Det är viktigt att ta tid för avkoppling, hobbyer och aktiviteter som ger oss glädje. Flexibilitet i rutiner kan också hjälpa oss att hitta en bättre balans mellan arbete och privatliv. Det stämmer. Det gör att vi kan fördela tid för arbete, familj och personliga intressen mer effektivt. Övergripande. Att hålla oss flexibla i våra rutiner gör det möjligt för oss att leva mer uppfyllande och dynamiska liv. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss omfamna flexibilitet och välkomna de möjligheter det ger. Absolut. Det handlar om att hitta rätt balans och vara öppen för livets ständigt föränderliga natur. Låt oss anstränga oss för att förbli flexibla och anpassningsbara. Skapa en mer berikande och livlig resa. Väl sagt. Här är ett flexibelt och tillfredsställande liv. Lektion 19. Bygga förtroende. Hej Anna. Ett sätt att främja förtroende är genom att uppmuntra öppen och ärlig feedback. Hej John. Jag håller helt med. När människor känner sig hörda och värderade börjar förtroendet blomstra. Exakt. Det är viktigt att skapa en miljö där alla känner sig bekväma att dela sina tankar. Genom att aktivt lyssna och överväga olika perspektiv kan vi bygga förtroende och stärka relationer. Jag kunde inte hålla med mer. Konstruktiv feedback är avgörande för personlig och professionell tillväxt. Det hjälper oss att identifiera förbättringsområden och uppmuntrar kontinuerligt lärande och utveckling. Det stämmer. När vi ger feedback är det viktigt att fokusera på beteendet eller handlingen, snarare än personen. Absolut. Genom att separera beteendet från individen främjar vi en mer positiv och produktiv konversation. Dessutom är det viktigt att vara specifik och ge exempel när du ger feedback. Det gör det mer handlingsbart. Specifik feedback hjälper personen att förstå vad de gjorde bra eller områden där de kan förbättra. Att ge feedback i tid är också viktigt. Det möjliggör omedelbar reflektion och kurskorrigering. Ja, försenad feedback kanske inte har samma inverkan eller relevans. Aktualitet är nyckeln. En annan aspekt av att främja förtroende är att vara öppen för att få feedback själva. Det är sant. Att välkomna feedback visar att vi värdesätter andras perspektiv och är engagerade i tillväxt. Det är viktigt att lyssna uppmärksamt utan att bli defensiv eller avvisande av den feedback som mottas. Aktivt lyssnande visar respekt och skapar ett säkert utrymme för öppen och ärlig kommunikation. Exakt. När vi lyssnar aktivt visar vi att vi värdesätter den andra personens input och är villiga att lära oss.
Dessutom, att erkänna och uppskatta den feedback vi får hjälper till att bygga förtroende och rapport. Absolut. Att uttrycka tacksamhet visar att vi värdesätter den ansträngning och mod som krävs för att ge feedback. Förtroende är en grund för starka relationer, både personligt och professionellt. Genom att uppmuntra öppen och ärlig feedback skapar vi en miljö som bidrar till förtroende och tillväxt. Förtroende möjliggör samarbete, innovation och byggande av starka team. Det är en kontinuerlig process som kräver ansträngning och engagemang från alla inblandade. Genom öppen kommunikation och en vilja att ge och ta emot feedback kan vi stärka förtroendet och uppnå fantastiska saker. Jag håller med. Att bygga förtroende tar tid, men det är en värdefull investering i alla relationer eller organisationer. Tillit är grunden för meningsfulla kontakter och främjar en känsla av tillhörighet och ömsesidigt stöd. Låt oss fortsätta att uppmuntra öppen och ärlig feedback i våra interaktioner och se förtroendet blomstra.